på. Ja, nu har vi kommit till vårt slutmål. Miami. Miami. Tja, vi gör... framför oss har vi då... det är inte South Beach där vi egentligen ska hänga, där alla vackra flickor finns. Men här är Miami Beach. Och vi tänkte ta lite lugnare idag. Och relaxa. Sen ligga här några timmar. Gå tillbaka till hotellet sen. Ligga och dra sig i poolen. Varsin drink kanske och sen bara slappna av lite. För imorgon skulle jag tillbaka bilen också. Så det är sista dagen, då som vi har den. Så ja, idag blir lugnt. Slapp, kom in i tempot. Så imorgon börjar riktiga poppanet, festandet och allt sånt. Men ja, det är inte så jättesoligt direkt, eller inte soligt alls. Men värmen är väldigt, väldigt hård. Vad sa att han var? Ja, jag band ihop orden där, men den tar, gör den, värmen. Ja. Så jag hittar någon trevlig plats att ligga bredvid. Några. Runtimme. Nej. Jo. Nej. Si. Better no. Nej, det var inte så mycket. Nej, nu tar vi av oss.